Ja, det var alltså här på Moderna Museet, eller kanske ändå inte fullt så Moderna Museet som man skulle kunna önska, som konstförvanskarligan slog till härom natten. Ligan har systematiskt bearbetat, förvanskat, förfalskat och förstört några av den svenska nationalskattens mest älskade konstverk. Museintendent Bo Ek. William. Museintendent Bo William Ek, hur har ni reagerat på det här fruktansvärda? Ja, vi är nedstämda alla på avdelningen. Vi är mycket ledsna för som här får det inte vara. Chockade kanske. Arg, några har varit arga, oerhört ledsna. Om vi tittar lite grann här. Det är som en tom har lagt en tyngd över bröstet på flera av oss. Son här till exempel, en badande dalkulla som har skändats. Ja, man lite har de ju tänkt på den stackars flickan som går ut på fiskafänge här med sitt teleskopspel här med de fina fiskarstövlarna. För vi har vet vad det ligger i vassruggarna här. Stora wobblers kanske. Någon har lagt ett skedrag kanske man har fått på sig. Här är ju en svacka man kommer ner sig, så det är skönt att de har den stora vardagsutrustningen idag. Ja, jag uppfattar väl kanske mer som att det här skulle föreställa då ett så kallat raffsätt. Ja, ni kom in på sex där. Ja, gjorde det här också, men det har han aldrig gjort. Att man har förvanskat då sons oskuldsfulla dyrkan av den sunda kvinnofägringen. De har målat på gräs för framkanten. Ja. Även en vinterhare här och Bruno Liljefors har skändats. Ja, det här är inte roligt. Vi är inte säkra på vad det är de har. Vi försöker att efterforska i bilder och så vad det är de har förvanskat egentligen. De här två gynnarna, de ser nästan hoplimmade ut på något sätt. Den lilla sköldpaddan, ovan vid snön. Så har den här skjuter på lite grann, hjälper till så att de kan komma bort. Men curling på något sätt, och de som sopar, de ser att de står längre bort i bilden och inte har varit med. Men vad de har gjort förvanskat spillning efter djuret här uppe för att visa att här har han sprungit den i den rackan också. Det är det värsta i denna bild. Jo, det är ju så med konst att det är fritt för tolkning. Jag tänkte att han kanske hade limmat för att få fast djur när de har limmat på skalet. Ja. Så pälsen sitter fast, men då kan man rycka den lilla rackan rakt så här. Men det gör ont lite kanske man säger. Men om vi då är inne på vintersport som curling, så har ju det här Dardels berömda. Ja, den döende dandyn försätts med ishockeyhjälmar. Den är väl fin i sig. Nu har de målat på en filt här för. Men det är också skyddande som får fiskafänget här borta av tavlan. Hur han fixar en tackling kanske här i bröstkorgen mot planket. Lillstrimma eller vem det är. Och det här kanske också lillstrimma. Det kanske är de två lillstrimma. Det vet man ju, många bilder där var två av varje. Eller om det är lillstrimma, det vet jag inte. Mm. Men jag tycker att det värsta är att de har målat på den gamla spapshjälmen och använt den i bilden. En obrukbar hjälm. Mm. Den kan du varken ha med cykel eller idrottsspel. Men det är mer den här dubbelnissehjälmen som är den bästa hjälmen. Nu är det de gett på den lillstrimman. Se hur det gick för Honken exempelvis. Han hade otur, han hade ett kort talfel och ändå fick han sig en pärla, ett slagskott. Eller om det var en bakfiskare han fick den uppe på. Den döende Danny, det är ju alltså ett religiöst. Den döende Garvis. Ja, det är ett religiöst motiv. I en modern tappning som man har försökt. Sagt, men det har inte kommit från. Men det har ingenting med ishockey att göra i alla fall. Men de tre kronor, tre enhet, Gud och anden. Och men det är lite märkligt för att ni verkar ju nästan lite glad och inte speciellt upprörd över att man har förstört konstverket. Ja, men vi är också arga på en. Karl Lagerfeld har ju målat den kända. Karl Larsson har ju målat. Om det är vem det nu är som har målat den kända målningen. Där Gunilla står och vattnar vid de rimfrostiga rutorna så här. Och låta den späda kvinnan som inte kan handska sitt hem ta hand om de importerade hampaväxterna på det sättet. Ja, det är alltså Mariana växter. Det kan det vara antagligen. För här står det ugnen också. Som man kunde då få dem ännu sprödare för att göra pipan. Och lagt fotbollen så. Det är en väldigt viktig symbol kan man säga för rasta människor. De kickar med den lilla fotbollen. Och en lite större fotboll om det kommer med folk. Men menar du att Karl Larsson alltså skulle vara narkoman? Nej, jag har aldrig sagt att det kommer från min sida. Han rök rasch. Han tillredde kanske hade en viss framgång i försäljning. Vad vet jag? Ja, slutligen kanske skulle försöka ta oss fram till här då, Cederströms monumentala målning. Det här är ju Karl XII menar du, som fina liktorns, eller den fina färden till sjukhuset där han som han fick vid den tiden. Ja, det kan jag säga att jag kanske sett honom förut på bild med alla människorna som ställde upp och hjälpte honom vid det tillfället där han skulle dyka, där de vevar på den stora syrgasmaskinen tillsammans för att hjälpa honom. Och här står den stackars
goda, man ska ju alltid dyka två och två, det jag säger de på Subakva bland annat, både här i Göteborg och på andra orter. Och den dyrt importerade pärlfiskarpojken som de fick från Malaysia på den tiden. Om det är Jules Brynner eller vem det är, det vet jag inte. Vi bryter det här. Vi bryter det. För att hänga på. Vänta lite. Vad fan står det? Vad kallar den någonting? Det finns för fan ingen dykarkung. Det måste det väl ha funnits. Krigarkungen. Och solkungen och krigarkungen och dykarkungen och fiskarpengekungen. Så de har den här fiskartavlen. Där är han! Där är han! Han har kommit till oss! Karl den nolte, stoltast av Svea rikes tronregenter, född i Vattumannens tecken år 1682. Redan som liten spig visade Karl simfötterna och vid 6 års ålder kunde han dykarklockan utan till. Utrustad med en enorm lungvolym och ännu större självförtroende tog grodyngliga ättens ädle amfibi sig både vatten över huvudet och över kungatronen. Efter att ha snorklat sig över Stora Bält, slängt upp ryssarna på landbacken under slaget i Dnieper, givit turkarna sina fesar varma i bänder och dränkt tyskar i parti och minut i Baden-Baden, mötte vår turbulenta regent slutligen döden när dykarsjukan och blysänkeförgiftningen blev honom övermäktiga. Och nu har han alltså kommit tillbaka, dykarkungen, lättviktaren bland korkskallar, glansfullast i stimmet och ständigt under isen. Svenska medborgare, höj en snorkel och ta en kallsup för bottenslam.